Varmt välkommen till dagens seminarium Digitala folkrörelser. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd på Futurion som är TCO och TCO-förbundens tankesmedja för framtidens arbetsliv. Teknikutvecklingen förändrar inte bara våra jobb och arbetsplatser, den förändrar i grunden hur vi möts och kommuniceras och villkoren och verktygen också att nå ut och skapa engagemang. Därför är det viktigt att ligga i framkant och vara nyfiken och lära av andra. Jag tror vi har mycket att lära, inte minst av till exempel gamingvärlden, andra forum och communities när det gäller just mobilisering och förmågan att organisera. För den dubbla utmaningen framåt är ju den att inte minst då för fackförbunden att kunna förstå och forma det arbetsliv som nu vi ser utvecklas framför oss och samtidigt utvecklas som organisation samtidigt alltså i det. Därför är jag extra glad att kunna presentera den här rapporten idag som vi gör tillsammans med Unionen inom deras demokratiutvecklingsprojekt. Och jag hoppas att den ska inspirera och göra att vi vågar prova och testa nya sätt till engagemang och inte minst för att attrahera en generation som är mer eller mindre mobile first idag. Så nu vill jag lämna över till dagens samtalsledare Kalle Melin. Ja, roligt att vara här och spännande att få leda det här samtalet. Det är som sagt en rapport som är skriven av Katarina Andersson, en frilansjournalist på uppdrag av oss på Futurion. Rapporten går att hitta på vår hemsida, alltså futurion.se. Och jag lämnar ordet till dig Katarina så får du presentera rapporten helt enkelt. Ordet är ditt. Tack så mycket Kalle och hej allihopa. Kul att vara här. Alltså jag är journalist. Just nu jobbar jag på Morgonstudion i SVT. Jag lanserar också nästa vecka en helt ny techpodd som heter Techsplain. Har tidigare bevakat de här frågorna kring tech och digitalisering. Jag tycker att den här brytpunkten mellan digitalisering, samhälle och politik är oerhört spännande. Och därför var det också väldigt kul att få skriva den här rapporten Digitala folkrörelser som handlar om hur man kan då använda digitala verktyg och appar i föreningar eller fackföreningar för att organisera och mobilisera människor. Hur gör man det i en ny tid där allt inte är precis som det brukar vara och nu när vi lever så mycket online? Och Kalle, du är ju min assistent kan man säga. Vi kan väl titta på den första bilden som jag satte upp. För det här känner vi allihop igen. När vi kommer till arbetsplatser och jobbar med dåliga verktyg så blir man ju helt tokig. Och bra verktyg är ju någonting som kan underlätta jobbet oerhört mycket. Och då blir man så här glad, eller hur Kalle? Bild två där. När jag tittar på de här digitala verktygen som föreningar och fackföreningar och ideella organisationer kan använda så kan ju det underlätta jobbet på ett sätt som är helt enormt. Men först och främst måste man ju känna till att de här verktygen överhuvudtaget finns. Och den här rapporten som jag skrev, det var ju inte ambitionen då att vi skulle kartlägga hela landskapet av vilka appar som finns. Utan mitt uppdrag var att plocka ut några appar som funkar riktigt bra för att kunna organisera eller mobilisera människor. Jag kan väl bara kort få dra några som jag tycker sticker ut i den här högen så kan man läsa mer om resten i rapporten. En app som jag gillar väldigt mycket, ett digitalt verktyg, den är utvecklad av människor som har jobbat inom fackföreningsrörelsen väldigt länge. Den heter WeClock. Vi har en bild på den också. Det här verktyget bygger på att samla in data. Någonting som är ganska kontroversiellt i vår tid. Men som också kan användas till oerhört mycket bra saker. För i varje mobil så sitter ju sensorer som kan spåra aktiviteter. Rörelsemönster, stress, sömn,
Man kan också mäta hur mycket vi använder olika verktyg, mail, chatt, videomöten, hur mycket är vi på Facebook och så vidare. Det där har vi ju sett i våra egna mobiler. Och det här verktyget WeClock då, som är tänkt att en arbetsstyrka ska kunna använda, där datan som samlas in också kan användas till att organisera sig. Det kan, ett väldigt bra exempel på det, så det blir tydligt, det är ju att när man till exempel i en fackföreningsrörelse ska förhandla om bättre arbetstider eller bättre arbetsvillkor, så måste man ju först och främst ha data, att det verkligen är på ett sätt. Anekdotiska bevis om att vi får inte tillräckligt med lång rast eller så vidare, det duger ju inte riktigt. Det här verktyget då, där arbetare kan bestämma sig för att samla in sin egen data, sen dela med sig till sin fackföreningsrörelse som kan använda den datan för att sen gå till chefen och svart på vitt visa, titta här, arbetarna får ju inte tillräckligt med rast, de sitter ju inte tillräckligt länge. I en annan arbetsplats, som till exempel som, där man jobbar i ett kontorslandskap, så kan man ju se om de anställda är på mejlen jättesent på kvällen. För att de känner att de är tvungna till exempel att kunna använda den här datan. Så det här med datainsamling som har fått ett så bad name, det kan ju också användas i väldigt, väldigt bra syften. Knäckfrågan här är ju hur man gör det på ett ansvarsfullt sätt. Men den här appen WeClock, det digitala verktyget, alltså framtaget av människor som har jobbat länge i fackföreningsrörelsen, tycker jag man ska ta en extra titt på. Väldigt spännande, också väldigt spännande case, hur man kan använda det här verktyget. Bara helt kort, en fackförening i New York använde det. Då tog man alltså budarbetare, transportarbetare som åkte runt inne på Manhattan med olika bud. Och då kunde man ju se hur de rör sig över stan. Och så parar man den här rörelsedatan från buden med riskzoner för covid under pandemin. Och då kunde man alltså se om ens budarbetare utsattes för onödiga risker i en sån karta. Så när man parar den här rörelsedatan med en karta över covid-riskzoner, så kan man ju få fram väldigt häftig data, svart på vitt, hur det faktiskt ser ut. Titta närmare på den, tycker jag, när ni läser rapporten. Den är väldigt spännande. Ett annat verktyg som jag vill lyfta heter Thought Exchange. Kalle, du kan väl ta fram en bild där också. Det här tycker jag är ett väldigt, väldigt spännande verktyg. För vi vet allihop, alla som vill organisera, samla in idéer, förstå vad medlemmar vill eller vad ens arbetsstyrka vill, vad en grupp vill. Det är ju svårt att samlas alltid i ett fysiskt rum och ha jättebra diskussioner när man är många. Det här verktyget är ett svar på det, hur man kan lösa en sån här knut helt enkelt. Som ett digitalt stormöte kan man säga. Där det här verktyget suger upp och sorterar idéer digitalt. Och i rapporten här så tar jag ett exempel med en workshop. För när man är på en workshop, ni vet, man sitter ett gäng, ska köra igång ett nytt projekt till exempel. Och så har man en fråga och så får alla gå fram med post-it-lappar på whiteboarden och liksom skriva sina idéer hur man kan lösa det här. Och sen tar ledaren för workshopen hand om post-it-lapparna, börjar sortera dem och tänka så här, det här är nästan samma idé, de klumpar vi ihop. Här har vi en idé, vilken ska ligga överst, vilken är bäst? Och så börjar man diskutera och man flyttar de här post-it-lapparna hit och dit. Om ni tänker ett verktyg som digitalt, alltså själv, kan suga upp de här idéerna, se vilka idéer som folk röstar på och vill lyfta. Och så till slut då så hamnar de bästa idéerna eller lösningarna överst. På ett väldigt snyggt sätt också, illustrativt. Det här är kanske lite svårt att beskriva om man inte använder verktyget själv.
Men det är ett spännande verktyg som där en stor grupp av människor alltså ändå kan känna att de deltar i idéjobb och beslut genom att man hela tiden i sin app kan vara med och rösta fram idéer man tror på, man kan kommentera och så vidare. Och det här är ju det som är enormt bra med digitala verktyg som också som kan alltså samla idéer och genom allt som finns i appen, en AI, artificiell intelligens som också kan hjälpa till att sortera på ett bra sätt, känna igen texten, förstå vad vi säger och så vidare. Så det där är ju någonting som till exempel filmarbetare i England fick testa på och använda. När en fackföreningsrörelse frågade så här, vad ska vi fokusera på till nästa förhandling? Alltså en väldigt vid fråga. Men man kan ju inte åka runt, man kan ju inte fråga varje filmarbetare. Och då blir det ju väldigt, väldigt tydligt vad arbetarna vill och hur många som kanske inte bara pratar om arbetstider, utan nu blev det tydligt och klart att de här filmarbetarna ville ha utbildning på samma sätt som fast anställda har. Och det var ju en fråga som kanske fackföreningsrörelsen inte visste om själva eller kunde tänka ut själva. Men genom att skicka ut den här frågan i appen så att alla fick svara, alla som ville, så kunde den stiga till ytan och röstas upp och fram. Och så kunde man förstå mer och bättre. Och en stor fördel med den här appen är ju inte att bara den som vågar snacka och den som snackar högst i rummet kommer till tals. Utan här får ju alla samma röst då, kan man säga. Jag drar ett exempel till. Kalle, vi har en bild där. Ni vet chatbottar. De hade ju sitt stora genomslag för några år sedan. När alla företag och organisationer skulle ha en chatbot. Det gick ju så där för vissa. Andra har verkligen blivit kvar. Och vi har ju vant oss nu vid till exempel kundtjänst att chatta. Om vi chattar med människor eller bottar vet vi inte alla gånger. Huvudsaken är ju att vi får bra svar. Och det här är ju ett verktyg som man också kan använda för att organisera människor och mobilisera människor, hjälpa folk helt enkelt. I det här fallet, Jobbpatrullens chatbot som den heter, som utvecklades i Danmark. Den vände sig till unga människor som är vana såklart vid att chatta. Och en av Danmarks största fackföreningsrörelser, de hade en fysisk jobbpatrull som drog omkring i Danmark på somrarna med en bil, buss eller vad det var, och träffade unga arbetare som kanske hade sitt allra första jobb ute på en arbetsplats, restaurang till exempel. Och där pratade man med unga, man förklarade deras rättigheter, man frågade om deras arbetsförhållanden och så vidare. Sen så la man på en sån här chatbot då, som visade sig att det funkade urbra. Dels för att målgruppen är van att kommunicera på det här sättet, men också för att det kan vara svårt att visa sig dum, om man säger så. När det kommer ett gäng från facket in på arbetsplatsen och frågar hur har du det, hur är det egentligen, så kanske man inte vågar ställa de där dumma frågorna som man upplever själv som dumma då. Utan det här var ju också ett verktyg som fick människor och unga personer att våga ställa frågor kring arbetsförhållanden och kunde få ett svar då, lättare att få det genom en chatt än att få det via en människa många gånger. Och nu har alltså den här chatbotten fungerat i flera år i Danmark. Och man jobbar ju hela tiden med den såklart. Ni vet, en chatbot blir ju bara bättre och bättre ju mer människor pratar med den och ju mer data den får, den lär sig mer och mer. Så den blir helt enkelt bättre och bättre. Och en spännande sak med chatbotar, för att de ska fungera
och för att vi ska få förtroende för dem, det är ju språket. Och just den här chatbotten som användes för att rikta sig till unga människor, där jobbade man väldigt mycket på att få till den rätta stilen i språket. Och då jobbar man helt enkelt med gymnasieelever för att se hur vill man ha ett svar av en chatbot. Man ska ju inte prata med en robot, det ska ju inte kännas så. Och det där är också en spännande sak att ta med sig såklart när man jobbar med digitala verktyg som en chatbot. Vilket tilltal ska vi ha, ska våran organisation ha? Men ganska genialiskt det där och en framgångsrik bot i Danmark i alla fall. Sen skulle jag bara ta de sista minuterna här då. Det jag skulle vilja prata om det här med att börja använda digitala verktyg i den här kontexten. Alltså som arbetsgivare eller som fackförening, som förening, som ideell förening. Så kan man ju tänka sig att man vill ge medlemmar, man vill ge sina anställda en bättre upplevelse, bättre tjänster. Samtidigt så är det ju många av de här verktygen som bygger på att vi samlar in data. Och datainsamling har ju blivit en väldigt, väldigt het potatis. Och i den här rapporten så ställer vi också frågan, Kalle, vi har en sista bild där då. Hur ska ideella organisationer och fackföreningar som utvecklar digitala verktyg navigera för att inte göra om samma misstag som big tech? För nu har vi sett, inte minst den här hösten, när Facebook återigen har råkat i blåsväder för att man vet mer om användarna än man säger. Det är ju en del i den här senaste skandalen. Tidigare hade vi Cambridge Analytica-skandalen. Men datainsamling, det är ju någonting som verkligen har gått från att inte vara en fråga alls. Vi var bara glada för att vi fick bra tjänster genom våra appar till att bli en riktigt het potatis. Och när man nu då som förening eller företag eller fackförening vill börja använda den här typen av appar, den jag var inne på allra först, WeClock, som verkligen samlar in personlig data om hur du rör dig och vad du gör. Där måste man ju tänka några extra varv för att hamna rätt. För risken finns ju att man hamnar i svårigheter, precis som stora techbolag som Facebook har gjort när man då anklagas för att använda data på ett felaktigt sätt. Precis på samma sätt kan ju företag och föreningar som faktiskt vill väldigt gott med den här datainsamlingen och vill sina medlemmar eller sina anställda väldigt väl hamna snett. Helt enkelt för att man inte tänkte tre steg längre fram. Vad kan det här innebära om vi verkligen rullar ut det här verktyget och börjar använda det på bred front? Hur har man en diskussion med sina medlemmar, sina anställda, för att få dem att dela med sig av den datan som faktiskt kan vara otroligt viktig för att få organisationen eller organisationen att växa och må riktigt bra och få väldigt mycket fördelar? Det tänker jag, i alla fall Kalle, är en väldigt spännande diskussion och kanske gå vidare på. Men om jag säger tack där då, vad tror du om det? Tack så hemskt mycket, Katarina. Jättespännande, och jag tycker ju att den här rapporten är väldigt, väldigt intressant och tankeväckande på väldigt många sätt. Och det jag funderar på, det är liksom, är det någonting som förvånade dig mer än någonting annat? När jag skrev det här, jag tror faktiskt att jag tyckte att det var väldigt intressant när jag pratade med Dr. Christina Colclough, som alltså har jobbat för, vad heter de, Kalle? Uni, fackföreningsrörelsen, den stora. Hon har jobbat länge för dem och nu kör hon eget företag. Och just alla tankar de hade kring den här appen WeClock, när de lanserade den, och hur viktigt det var för dem att
användaren själv skulle äga sin data. Det tyckte jag var ett otroligt klokt tänk som man kanske inte tänker på i första taget. Men att det också går att ordna det där. Att den som använder appen också ska få äganderätt till sin egen data. Det ska inte finnas några spionprogram. Det ska inte finnas några bakdörrar i appen. Det där kan man ju bygga in från start. Och det tyckte jag var väldigt spännande. Att de var så förutseende med att förstå att det här är känsliga uppgifter. Man har ju en tendens att bara se så här, åh vad bra det här kan bli. Och sen inte tänka på de andra konsekvenserna. I techbranschen pratar man ju ofta om unintended consequences. Alltså oförutsedda konsekvenser. Som det är klart att Facebook till exempel, som ville connect people över hela världen, tänkte inte på att samma verktyg också kan användas för att sprida hat och för att slå undan benen på demokratier. Det tycker jag var en sak som jag tog med mig, att folk som bygger de här apparna också redan har det tänket. Jättespännande, och tack Katarina för en väldigt spännande rapport. Du har nämnt några exempel. Det finns ju flera exempel som finns med i rapporten, som sagt finns på futurium.se. Men jag ska nu, du kommer att få komma tillbaka lite senare, och sen så släpper jag nu upp Peter Hellberg från Unionen, som lite grann ska få berätta och kommentera ur ert perspektiv. Unionen är ju Sveriges största fackförbund och organiserar framförallt de privatanställda tjänstemän. Mm. Tack så mycket. Ja, och anledningen till att vi var med och initierade den här rapporten var ju just för att vi ser att, jag menar, det är ju en digital värld vi lever i redan idag, och det förväntas av alla, inklusive fackförbund, att vi har digitala verktyg, att vi har digital närvaro. Och här behövs inspiration, här behövs tips vad andra har gjort. Vi har ju en tendens ibland att tro att vi måste uppfinna hjulet själv alla gånger, och det är ju inte så. Utan idén var att kunna också inspirera oss själva, men också andra, i vad som redan är gjort. Och också visa liksom på bredden av lösningar. Det är inte bara en sort, det finns inte bara liksom en mobilapp som heter fackets mobilapp och sen så är man klar liksom, utan det är så många olika aspekter på frågan. Och vi behöver ju också förstå konsekvenserna av det vi gör, och det är ju jättebra med den här frågan till exempel kring med datainsamling, hur vi ska ställa oss till den väldigt viktiga samhällsdebatt som är just nu kring datainsamling och vad vi gör med vårt data. Speciellt eftersom fackligt medlemskap och tillhörande data kring det är ju betraktad som särskilt skyddsvärd information i GDPR, så behöver vi ju naturligtvis respektera det och vara rädda också om medlemmarnas information. Jag tycker att det är väldigt kul att se att vi har fått en sån bredd på exemplen i rapporten. Att vi har allt ifrån olika webblösningar till mobillösningar till chattbottar och ja, väldigt, väldigt spännvidd. Vilket ju visar på de många alternativ som finns. Här tror jag att vi rent generellt behöver bli mer, liksom öppna våra sinnen, tror jag. Det nämns i rapporten om att vi rent traditionellt i fackföreningsrörelsen och i organisationsvärlden
den så att säga, traditionella organisationsvärlden är kanske lite stelbenta. Vi är ju måna om den demokratiska medlemsstyrningen och att allt ska gå rätt till och att vi ska fatta beslut i laga ordning och allting sånt där. Men det gör ju också att vi kan bli lite långsamma, eller ganska mycket långsamma ibland. Och här tror jag att vi måste bygga upp ett förtroende internt i våra organisationer, i fackförbunden eller motsvarande organisationer. En tillit i ett mera agilt arbetssätt. Alltså ett mera arbetssätt som ja, förr i världen på gammelsvengelska brukar kallas trial and error. Att vi kan försöka med olika saker. Ibland funkar de inte. Men ingen ska liksom råka illa ut för det, utan det är försöken som är det viktiga. Och där kan jag nämna att vi i unionen har ju tillsatt ett antal då, eller tillsatt, men vi har hittat ett antal intresserade personer i olika målgrupper. Det kan gälla anställda i förbundet, det kan gälla förtroendevalda, det kan gälla medlemmar utan förtroendeposter. Där de som utvecklar system eller utvecklar applikationer i förbundet kan höra med dem om vad tycker ni om den här idén eller har ni några egna idéer och så vidare. En sak som vi ju ändå måste också fånga upp, det är ju de som då inte sitter i referensgruppen, alla andra medlemmar, alla andra förtroendevalda, alla andra anställda. Hur fångar vi upp alla de idéer som kan komma upp i vardagen? För jag tror att det finns en stor skatt av idéer som aldrig fångas upp. Så det är väl en av de saker som jag tar med mig ifrån den här rapporten också. Att den här skatten, den kan vi verkligen hova ur om vi hittar sätt att fånga upp idéer. Och kanske inte vara så stelbenta med hur vi startar projekt eller så vidare. Vi behöver inte tillsätta stora projektgrupper som äskar en stor mängd pengar och så vidare, utan låt en liten grupp testa på. Ungefär som de stora techbolagen gör idag. Med att man har, ibland har man det som kallas labs. Ibland så tillåter man anställda att på en viss procent av tiden experimentera med egna lösningar och så vidare. Och det finns ju ganska stora applikationer som har kommit till på det sättet. Och där tror jag att vi i fackförbunden också skulle kunna bli mera tillåtande i att försöka snarare än att komma på alla idéer och sen äska pengar och sen göra det och sen släppa det och sen får vi se. Så det är väl mina reflektioner så här långt på själva rapporten. Tack Peter. Om du är ju ganska aktiv internationellt och har uppdrag på Europanivå och sånt för, där du företräder unionen. Är det något land eller någon organisation som du skulle liksom vilja peka på som någon förebild eller någon som du känner här ligger man långt fram? Eller är det så att det är vi i Sverige som ligger? Alltså generellt sett brukar man ju lyfta fram svensk fackföreningsrörelse som väldigt stark. Samtidigt så kan ju den som är väldigt stark kanske inte behöver anstränga sig och vara lika kreativ som den som har det tuffare. Finns det någon eller några vi borde titta på för att lära oss mer? Ja, en organisation som vi bör titta på och där bland annat unionen är medlemmar är ju de som Katarina nämnde, alltså UNI. Eller Uni, Global Union, som där Katarina Kolkloff jobbade tidigare, som också finns mycket med förbund i IT-branschen och den typen av, så att säga, den typen av medlemmar, som också samlar in goda exempel från många håll. Jag vill också nämna det som tas upp i rapporten kring HK Labs i Danmark.
där danska HK ju då har ett sånt här labb då som vi pratar om som tar upp. Och det är de som har gjort den här chattbotten och utvecklat den till exempel. Så det finns verkligen exempel utanför landet skulle jag vilja säga. Och ibland blir vi har lite för mycket tunnelseende tror jag. Och försöker, som jag sa, uppfinna hjulet själva när det egentligen hjulet redan finns där ute. Eller kanske i alla fall det finns en sorts hjul och vi kanske ska bara bygga en annan sorts hjul som ser ungefär likadant ut, men på vårt sätt då. Tack Peter, du ska också få komma tillbaka lite senare under seminariet. Och jag hälsar då Maja Stridsberg välkommen. Maja, du jobbar på Bestander, men du kanske framförallt känns som rådgivare och specialist kring digital opinionsbildning och organisering. Jag tänkte att du skulle utifrån det perspektivet få kommentera den här rapporten. Välkommen. Tack så mycket. Det första jag vill säga, och det är väl till Katarina, att jag tyckte den här rapporten var väldigt rolig att läsa. Och den är framförallt skriven på begripiska, vilket jag älskar. Det är det finaste betyget jag kan ge. Så jag rekommenderar den som väldigt läsvärd. Det var väldigt roligt att få läsa den här typen av inspiration. Jag blir väldigt glad när jag hör Peter kommentera. För det jag tänkte är att det är väldigt konkreta exempel på hur man kan ta verktyg. Och att fackföreningar kan göra det ni gör fast med ett nytt verktyg eller med en liten twist. Man behöver som sagt inte uppfinna hjulet och dra på sig massa kostsamma IT-projekt själva. Utan man faktiskt kan ta sånt som finns och liksom applicera i sin vardag och sno och anpassa andras idéer. Om man skulle tänka ur ett mer liksom kommunikationsperspektiv så tänker jag att det var väldigt intressant. Att jag ser det som att man kan hitta lite nya grepp att kartlägga missförhållanden. Katarina nämnde WeClock och så. Det finns lite andra exempel i rapporten också. Och det tror jag kan vara väldigt bra för att fördelen när man samlar in data på det här sättet. Att man kan ju liksom bestämma sig på förhand hur man vill måla upp. Vad det är för data man behöver samla in för att kunna verkligen måla upp ett missförhållande. Det kan vara inte bara en opinionsundersökning utan tänker att få följa liksom. Jag vet inte, kartlägga arbetsvillkoren i äldreomsorgen, hur det faktiskt ser ut på minuten, hur tufft det kan vara. Och sen ur ett kommunikationsperspektiv så tänkte jag också att det var många fiffiga liksom, hur man kunde lyfta in interaktiva sätt att mobilisera. Och där plockade Katarina fram både en chatbot och thought exchange, eller mobilisera och interagera. Tänker jag. För att man vill ju verkligen idag kunna få information snabbt, on demand. Då kan man använda chattbottar, man kan få ställa de dumma frågorna. Man kan också samla in väldigt mycket input. Och det finns ett exempel som heter School Cuts i den här rapporten. Hur man verkligen kan gå in och ta reda på hur ser nedskärningarna på skolan ut precis hos mig. Det var i England tror jag de hade gjort det här. Och fick personlig information och förslag på vilka politiker liksom som man skulle kontakta för att påverka och förändra. Så det var väldigt spännande läsning. Så överlag så är det ju så tror jag att facken ska ta till sig det här. Att det handlar inte om att ni behöver göra något radikalt nytt. Utan gör det ni gör. Men försök tänka så här. Kan vi lyfta in någonting som kan göra det här lite smidigare. Lite enklare. Lite annorlunda. Förändra, förnya, förbättra. Så. Sen om jag får lägga till en sak bara rent organisatoriskt, sen ska jag sluta babbla. Men jag har ju pluggat digital management på Hyper Island och skrev hela min master gick ut på att intervjua innovationschefer om hur man främjar innovativt beteende. Och ett väldigt medskick från mig det är att det handlar inte bara om att skapa en kultur av att våga misslyckas, utan ni kan inte förvänta er att medarbetare eller medlemmar liksom
Om det inte ingår i deras arbetsbeskrivning att vara innovativa eller att det frigör tid för dem att vara det, då kommer de inte hinna. Så att man måste liksom se till att det inte blir något som läggs ovanpå, utan det måste in i arbetsbeskrivningen. Man måste belöna innovativt beteende i den bästa världen, kanske knyter till och med till lönekriterier. Det är då det kommer bli åka av. Jag stannar så tills nu, tills det blir mer diskussion. Tack Maja. Vi hade ju lite samtal här via mejlen innan det här seminariet om just det här med att uppfinna hjulet själv. Att använda sig av befintlig infrastruktur kontra att skapa nya appar och egna system. Kan du utveckla lite grann kring hur du tänker med det där? Ja, men det finns två faror med det där. Och det ena är ju att alltså det finns ett begrepp som heter not invented here syndrome. Det vill säga att man vill alltid uppfinna saker från början i sin egen organisation. Vi ska göra det på vårt sätt. Och det är ju så alla dyra IT-projekt som blir jättekostsamma föds. Att man ska göra det där. Vi ska inte köpa in det där. Vi ska göra det helt nytt här. Det är den ena faran, att det blir väldigt dyrt. Men den andra faran med att hålla på och lansera liksom helt nya verktyg och plattformar, det är att det finns en risk att man börjar försöka kommunicera i en kanal där folk inte är. Så då får man istället lägga jättemycket krut kanske på, så här, ja, på Instagram eller TikTok eller vart man nu hittar dem man vill nå. Att liksom försöka dra dem ur den kanalen till sin egen kanal. Och det ställer jag mig djupt skeptisk till att det är framgångsrikt. Alltså man ska veta verkligen vad man gör eller ha en väldigt tydlig tanke om hur man ska locka över folk till sitt egna verktyg om man ska lansera ett sånt. Så lite förenklat, det är bättre att vara närvarande till exempel på Facebook och Instagram än att tro att man kan förflytta människor till en helt nytt socialt medium. Bara för till exempel arbetsplatsfrågor eller något. Du ska i alla fall i så fall ha en budget och tydlig strategi för hur du ska konvertera folk vidare. Det är klart att det går, men då ska det vara intressant och relevant för mig att liksom klicka mig vidare. Du har bara en sekund på liksom i flödet att nå folk max. Så att ja, då får man tänka till och blanda in kommunikatörer på förhand. Mm. Ja, och sådana finns det ju som gärna säljer sina tjänster. Men ja, så är det. Nej, men jättespännande. Jag tycker också det här du säger om att not invented here, att vi kan ju se, som du nämnde, skolplattformen i Stockholm. Jag vet själv när jag var aktiv i en organisation, man skulle göra ett helt eget medlemssystem. Och långt innan det där var klart och man hade lagt ner miljoner i utvecklingskostnader, så kunde man köpa ett för 5000 spänn på hyllan som uppfyllde alla krav man hade och mer därtill. Och dessutom uppdaterades automatiskt med operativsystem och sådana grejer. Så jag tror att det där är jätteviktigt att man liksom inte låser in sig i en egen infrastruktur. Men jättetack för dina kommentarer Maja. Och jag tänkte nu att vi släpper upp hela gänget. Och jag tänkte att vi börjar med att Katarina, att du som rapportförfattare kommenterar kommentarerna. Okej. Jag tycker att det var spännande att höra. Speciellt Maja som pratar mycket om hur man måste också jobba. Det är ju inte bara att kasta fram några digitala verktyg och säga använd de här. Det här handlar ju väldigt mycket om ett sätt att tänka, och jag tror också när man presenterar den här typen av appar och digitala verktyg så måste det ju vara så tydligt att oj, jag fick hjälp av det här, eller hur? Och sen så tänkte jag jag tror jag stannar där, att liksom det var spännande att höra Maja prata om de här sakerna som är runt omkring. Att man faktiskt måste ge folk högre lön för att innovera. Eller åtminstone skriva in det i arbetsbeskrivningen. Det vill jag höra mer om.
Jag tänkte, Ann-Therese, du pratar ju i ditt jobb som vd på Futurion väldigt mycket om arbetslivets förändring och hur facket måste så att säga också utvecklas för att hänga med. Har du några tankar eller reflektioner utifrån det här samtalet som du vill bidra med? Ja, men jag tänkte inte minst på det också som Maja nämnde. Det slog an många tankar hos mig med. Men det jag kan möta ibland när jag pratar om det här, så handlar det mycket om att man tror att man måste välja på något sätt. Jag brukar säga att vi går ju mycket från att vi har varit proffs inom fackföreningarna, har varit proffs på en väldigt lång tid att rekrytera och organisera människor på en fysisk arbetsplats, ofta med fasta så att säga, anställningar. Nu går vi liksom, precis som Peter också beskrev, vi går mot den här mer hybrida världen, där vi jobbar på distans, oberoende kanske allt mer. Vi har också en gig-ekonomi att hantera där anställningarna ser väldigt olika ut. Och de måste vi också kunna engagera och rekrytera. Men jag säger inte att det ska liksom bli antingen eller. Och att vi ska bli fullständigt virtuella. Utan det handlar om att vi ska fortfarande vara proffsen på den fysiska arbetsplatsen. Det är jätteviktigt att vi finns där. Men vi ska också bli minst lika bra på att rekrytera och organisera digitalt. Så det handlar ju om både och. Det är liksom, det tycker jag är viktigt att understryka. För att ibland möter jag lite av ett motstånd. Att ja, men nu, att släppa och kasta ut någonting med badvatten, det är inte det vi är ute efter. Peter, jag tänker på Unionen. Ni har ju både, vad ska man säga, enskilda medlemmar som finns ute på företag. Ni har också arbetsplatser där ni har stora välfungerande klubbar med hundratals medlemmar och förtroendevalda som har tid att jobba mycket fackligt på arbetstid. Vilka utmaningar känner du liksom i och med detta med distansarbete och sånt där? Alltså det är klart att det är lättare att fråga någon om man vill bli medlem, eller för den delen för medlem och fråga en förtroendevald när man ses vid kaffeapparaten. Men hur ser du, kommer det vara möjligt för facket att så att säga följa med hem till bostaden om det där arbetet utförs? Det här är ju 10 000 kronors frågan skulle jag vilja säga, som alla vi fackförbund håller på att prata om väldigt mycket och har ju gjort länge. Jag menar, det här är ju inte en ny trend. Det är bara det att det har exploderat det senaste året liksom. Men vi har ju haft grupper av medlemmar som har jobbat på distans, mycket konsulter, mycket egen, ja, så här, ute hos kund, träffar inte sina kollegor utan träffar kunden istället. Och det här är ett potentiellt bekymmer. Alltså, för det är precis som du säger, att det bästa stället att både få reda på vad folk tycker och tänker, vad funkar inte på jobbet, men också för att värva medlemmar, det är faktiskt i fikarummet. Det är så, för det är där man pratar på riktigt. Höll jag på att säga, om hur man känner och tänker och vad som funkar och inte funkar och varför kan vi inte fixa till det här och så där. Och det är ju det som är triggen för fackligt arbete. Det är ju att man vill fixa till det som inte är optimalt på arbetsplatsen. Så det är en utmaning, och vi behöver ju hitta metoder att så att säga träffas då. Om inte vi fika bordet så åtminstone på något annat sätt. Även om vi inte träffas fysiskt på en arbetsplats, så måste vi kunna träffas på något annat sätt. Och då är det ju faktiskt så att de här digitala mötena, sådana här webbsändningar, digitala medlemsmöten, ja, sådär, faktiskt också triggar fler att gå på mötena eller träffas. Vi har ju idag kurser, konferenser, seminarier, you name it, som har månghundraprocentigt fördubblat liksom sitt deltagande. För att nu har man ju tid, nu kan man ju avsätta en timme eller en och en halv timme för att lyssna på ett seminarium eller delta i bara en information från klubbstyrelsen eller vad det nu kan vara för någonting. Det som man inte prioriterade när man tidigare var tvungen att gå ifrån för att göra det. Så det är också en möjlighet i det digitala att faktiskt nå ut mer. Så man ska inte bara vara rädd för det eller se det som negativt, utan det finns faktiskt en positiv faktor i det hela också. Det är intressant.
absolut. Jag tänker så här. Ja, men tack. Nej, men jag tänker också att för att spinna på det som Peter redan var inne på, det vill säga att en förhoppning inte bara att nå ut mer och engagera flera som faktiskt ligger en vilande potential i de här digitala verktygen att göra. Det är ju också att vi kanske också kan få en möjlighet att faktiskt också bli lite snabbare i vårt demokratiska arbete. För självklart är det jätteviktigt att det blir rätt. Men det måste väl gå att få ihop att både vara lite snabbare och få det rätt ändå. Allt som är rätt behöver inte vara trögt. Så att det är väl det jag hoppas att vi också kan få en hjälp med. Så att vi hinner ligga i takt nära våra medlemmar. Kunna lyssna och svara snabbare på förändringar och trender. Det behöver vi verkligen kunna för att öka vår relevans. Ja, jag tänkte ställa en fråga till dig apropå det här, Maja. Du har ju själv jobbat mycket med digital organisering. Jag tänker till exempel på MeToo där du var en av liksom nyckelpersonerna bakom för att liksom göra det till en framgångsrik påverkansrörelse och för att engagera människor och komma med sina berättelser. Samtidigt så var det ju liksom en struktur. Det fanns ingen ordförande, det fanns ingen sekreterare, det fanns inget kansli, utan det här organiserades mer eller mindre spontant i alla fall. Om du skulle vilja peka på något exempel på liksom duktiga eller framgångsrika digitala organisationsformer idag, någon man skulle kunna lära sig av. Är det någon vi borde titta på mera? Gud vad svårt. Alltså jag kan inte komma på någon top of mind, men jag kan säga att en av mina främsta lärdomar tror jag att så här, i de här liksom hierarkiska, eller vad säger, icke-hierarkiska ledarlösa organisationerna, det är att det man inte ser, det är att det ändå är, det är inte jättemånga som gör saker, utan det blir små fragmenterade grupper av team som liksom drar. Så vi var 4 i kommunikationsbranschens MeToo-upprop, och jag vet att i de andra uppropen då var väl liksom de praktiska arbetsgrupperna var ganska små som drog i det här. Och det tror jag att man kan ha med sig. Att jag brukar säga att ett effektivt team som ska göra någonting ska kunna liksom dela på 2 pizzor. Det är en ganska bra förhållningsregel. För att, så det får vara liksom 57 personer, för annars blir det alldeles för många, och det är det som gör att det blir så otroligt trögrörligt när man ska göra nya grejer. Och som jag tror att folk som jobbar i facken, jag har jobbat en del med, träffat en del fack, det här gäller inte alla fack, men många, det är väldigt mycket förankring, det ska förankras här och där, och det är väldigt många personer som ska involveras, och det är alltid, de kan i alla fall inte dela på 2 pizzor. Så att jag tror att det är väl det främsta liksom, inspirationen som man ska titta på. Alltså det är faktiskt små grupper som jobbar under ett stort liksom, paraply som ingen riktigt äger. Ingen äger MeToo, ingen äger Black Lives Matter, så man kan göra lite vad man vill där under. Liksom. Så alla goda initiativ kan liksom bara blomma fram där. Så det är väl det som är, att vi ser ju också då de bästa exemplen, men det finns ju säkerligen många som klappar ihop på vägen för att de pallar bara inte. Men Peter, det kanske också är så en normal, jag kan tänka mig att en normal facklig klubb på en större arbetsplats, det kanske är 3-4 eller i bästa fall 5-7 som är de som liksom gör de flesta insatserna. Tänkte också det här med förankring, alltså finns det skäl att liksom göra det lite mer tillåtande inom fackföreningsrörelsen att liksom testa nya grejer, att inte behöva fråga om lov. Finns det någonting där du känner att man skulle kunna bli bättre? Ja, men definitivt. Och var ju det, jag tror jag började säga det, att vi kan mycket väl liksom ha, eller fastna i vår så stolta tradition av att vara liksom det här demokratiskt uppbyggda, och vi har minsann ett årsmöte som har gett oss mandat och allt vad det nu kan vara för någonting, och jag känner att jag har ett mandat för att jag sitter i en styrelse och sådär. Men jag tror att man måste liksom ha i tanken att jag tror att det är 2 olika dimensioner det här lever i. Om vi pratar en sakfråga, någonting som vi ska driva, en enskild fråga, då tror jag att det passar utmärkt för såna här mera informella
alltså, intressedrivna eller engagemangsdrivet jobb som Black Lives Matter eller MeToo eller sådär. Alltså som är ju, där energin i sig fick saker och ting att hända. Man behövde inte ha ett årsmöte eller någonting för att bestämma, utan energin i sig liksom lyfte allting. Sen har vi liksom det mera långa perspektivet som måste vara på en klubb, på en arbetsplats som år efter år ska liksom, sitta och traggla med arbetsgivaren och försöka komma på bra lösningar och så vidare. Där det på ett annat sätt tror jag måste finnas en kontinuitet. Och jag tror att det kan vara svårt att få en kontinuitet i ett energidrivet eller engagemangsdriven verksamhet. För att antingen så löser sig frågan och då liksom faller ju energinivån, för då är det löst. Eller så fortsätter det, men då håller man bara på med den frågan och inte med någon annan fråga alls. Så jag tror man måste ha att det är två olika skilda saker. Men vi är för dåliga, menar jag, rent generellt i fackföreningsrörelsen, åtminstone i unionen, egentligen det jag kan prata för. Vi är för dåliga på det energidrivna engagemanget. Det har vi också pratat om i många år. Det borde vara lättare för någon som drivs av en fråga att kunna göra det. Ja, det är ju lätt att säga, men vi har inte riktigt kommit dit, skulle jag vilja säga, i förbundet. Utan det blir gärna att man stoppas av de här formella stadgemässiga frågorna. Liksom, men du är inte vald, så därför kan du inte hålla på med den frågan. Och det måste vi bli bättre på. Det är vi helt klart. Om jag bara får flika in där att precis det där som du säger nu, det har jag hört så himla mycket. Att det spelar liksom ingen roll vad det är för typ av förändring. Att det som sätter stopp för nytänkande eller liksom engagemang, det är just alla de här organisatoriska hinderna som finns på vägen. Det är därför det är spännande med just MeToo eller Black Lives Matter eller klimatrörelsen. För det finns ingen som säger stopp, liksom, utan man kan göra vad man vill med den plattformen. Och då kommer vi tillbaka till lite det här som jag pratade om, att liksom få in i arbetsbeskrivningen. Alltså det handlar ju om att å ena sidan så här försöka hyvla bort alla hinder och sen att försöka göra det på något sätt attraktivt att bete sig på ett visst sätt. Så det är ju en mer liksom organisatorisk hemläxa, tror jag, man får göra när man börjar tänka på hur man liksom ska förändra sig. Alltså, man kan ju titta på liksom nudging. Hur gör man det lätt att bete sig rätt? Och vad är det för beteenden som vi vill se att folk gör? Mm. Tack så mycket. Jag tänkte vi börjar och runda av här snart. Det har varit väldigt intressanta synpunkter och kommentarer. Jag tänker Katarina, du har ju skrivit den här rapporten som vi har diskuterat utifrån. Har du någon kommentar ytterligare utifrån samtalet här? Vad du känner att du vill ta med dig? Ja, alltså jag tycker det här samtalet är jättespännande. Att det då finns så mycket strukturer. Alltså de här digitala verktygen, kan de hjälpa till att luckra upp strukturer som finns och som känns jobbiga och kletiga? För jag tänker bara på en sån enkel sak som när vi börjar använda chattverktyg väldigt mycket på jobbet. Och det finns ju en mötessjuka på de flesta arbetsplatser. Och jag har ju jobbat både i kommersiell media på ett litet snabbrörligt företag som Breakit, Techsiten Breakit, och sen i det som jag skulle kunna kalla tyngre strukturer på Ekot och på SVT till exempel. Och det är ju en jätteskillnad i hur man tänker. Så att digitala verktyg i sig löser ju ingenting, utan den stora lösningen sitter ju i våra egna huvuden och i en ledning såklart som är öppen. Men för att gå tillbaka till det jag sa om chattverktyg. Alltså gud vad chattverktygen visar. Man slipper ju 1000 möten. Vi har bara så här insett. Och det gjorde vi långt innan corona på Breakit. Man har de här diskussionerna i Slacken. Och man löser bang, bang, bang snabbt då. Och det kanske går lättare på ett litet ställe som Breakit än på SVT. Men jag tänker så här att de här andra
organisationer. Vi skulle kunna lösa det mycket snabbare, och nu har vi i alla fall sett att vi behöver ju inte ses fysiskt för att kunna lösa någonting. Och jag tror att den där mötessjukan som tar så mycket tid och som jag tror folk har ruttnat ihjäl på nu under covid, när de ska sitta i de här jävla videomötena. Så tror jag liksom verkligen att, nej men att det är i alla fall någonting som vi har sett och som vi kan ta med oss. En sån enkel grej som hur kommunicerar vi? Kan vi kommunicera i den här tråden lika bra som att vi ses på jobbet fysiskt i ett möte? Eller i ett videomöte till och med liksom. Vad tror ni? Tror ni att folk vill ha de här mötena? Ibland tänker jag så. Alltså folk känner sig viktiga för att de har massa möten. Liksom. Är det det som gör oss viktiga? Och vi får känna oss tyngre helt enkelt. Men då det digitala verktyg i världen kan hjälpa oss där. Om vi inte har en liksom, tanke på att vilja lösa saker och gå framåt snabbt. Mm. Jätteintressanta tankar. Jag tror de av oss som har jobbat i eller varit i större organisationer vet att det ofta blir en mötessjuka med extremt mycket möten. Men också att det blir lite status i det där som du antyder, att det är vilka möten man får vara med på som avgör lite grann hur viktig man är. Så är det säkert. Och jag vill tacka er för det här mötet som jag tycker har varit givande och spännande. Vill tacka er, Peter Hellberg från Unionen, Katarina Andersson som har skrivit rapporten, Maja Stridsberg på Westander som har kommenterat den, och Andreas Enarsson, vd på Futurion, som jag har förmånen att jobba med. Vi på Futurion tackar också alla er tittare. Rapporten går att hämta på vår hemsida. Det här seminariet går också att se i efterhand, kommer att läggas upp på vår hemsida och i våra sociala kanaler. Så varmt tack till alla er som har tittat och varit med, och tack för den här gången.